Jo, vi befinner oss i Paris och mellanlandar, för vi ska till Portugal. Ereseira heter det, och vi ska dit med La Point och ha det gött en vecka. Ni har ju sett förra videon del 2 från blocket bedragaren. Vi har ju lovat att överraska en kille som faktiskt blev bedragen på sin moppe från exakt samma bedragare. Så vi har faktiskt filmat det hela. Vi blev ju det var ju fett många som skrev till min DM, ja, det var jag som förlorade moppen. Men vi hittade rätt person och kontaktade farsan, och så här såg det ut. Precis, precis, din son som blev den här moppen som ni sålde. Precis, ja, precis, när jag blev bedragna. Ja. För hon kom ju på den och snodde min iPhone liksom. Det var den moppen hon var på. Oj, oj, oj. Plus han var jätteledsen. Vad sa du, ledsen? Han var jätteledsen. Jag kan tänka mig det. Sen så åkte vi och mötte upp dem och överraskade helt enkelt. Brandon heter han. Och du blev av med din moppe, så jag tänkte... Du får två hjul av mig. Jag var med skoter. Nej, ärligt? Ja, bro, det är min personliga faktiskt, så jag har använt den några gånger. Så den är riktigt nice faktiskt. Två gånger, då byter du modes. Så det här är gå, om du vill gå upp en backe. Det här är drive, där kör max 20 km i timmen. Och sen S 25 km i timmen. När du lämnar telefonen, hon kommer med Brandons cykel. Ja, hon kommer med er cykel. Med er moped, eller vad det var. Utan att skämmas, hon kommer med den också. Och det var därför jag sa också att hon kom med moped. Och sen såg jag att du, din kompis kanske la upp. Det var exakt samma moped. Så jag tänkte, jag kopplade allting mot det. Det är som du säger, den är lite ovanlig. Den ovanlig är unik liksom, den är fett snygg. Vi gav till och med, eller han gav till och med en komplimang till henne. Ja, vilken moppe. Hon bara, tack så mycket. Ha det bra, grabbar. Jag gör en video och skickar den till dig så får du se om den är bra. Ja, kör. Jag DM'ar dig på Insta. Ja, men gör det, bror. Ha det bra. Ha det bra, nu. Tja. Fan vad nice det kändes alltså. Att snacka med dem, du vet. Och dela med sig av något vi har gått igenom tillsammans. Alltså, för det där var fucked up alltså. Hela den här grejen, alltså. Det var fucked up. Och det kändes riktigt nice också igenom en liten elskoter. Kändes skönt i hjärtat. Nu är det bara att vi polisanmäler hela grejen. Och så känner jag mig klar faktiskt med hela det här ärendet helt enkelt. Superkul att träffa Brandon och hans familj och få höra på hur de blev bedragna, för att jag känner mig så här connected på något sätt, för att vi blev bedragna av samma person. I alla fall, om ni inte visste, så fyllde jag faktiskt precis 27 och... Så om ni vill kan ni gratta mig i kommentarerna och lämna en like på den här videon, så kommer jag bli superglad. 27 år, är snart 30. Och 30 snart 40, 40 snart 50 och så vidare liksom. Men vi firade mig faktiskt på Mall of Scandinavia och jag blev överraskad av mina vänner. Det var fett kul. Vi käkade, vi spelade massa spel. Jag kanske inte borde berätta, vi kanske bara kan visa. Oj, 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 vad lärd mig. Grattis för dagen. My man, oh my god, det ser ut som 35. Jag är 35. Det bara är 25. Det är så jävla kul, för det här är en överraskning och det är så nice att de kunde lösa så att jag kunde fira min födelsedag här med mina vänner, nära och kära, och jag uppskattar det verkligen. Så tack så jättemycket till Larrys. Länk finns i beskrivningen till Johans låt, eller... Det var det jag tänkte säga, men han hann före. Ja, till Johans låtar och till Mall of Scandinavia och Larrys såklart. Är det lite press nu då? Och det var min födelsedag. Det var fett kul. Tack så jättemycket till Olaris återigen. Men nu drar vi till Portugal. Kolla bara på den här utsikten. Just det, ni såg ju precis när jag körde drönare. Det är lite kyligt, jag ska inte ljuga. Det är så 20 grader, det blåser. För att vi är uppe på ett berg. Solen var precis här, men sen så kom molnen. Och det är fett många som har skrivit till mig på DM. Bara, Daniel, hur ser campet ut? För jag var här igår faktiskt och filmade fett mycket till stories. Så om ni inte följer mig på Instagram kan ni följa mig på Daniel Norlin. De har en skatepark. Oj. Nice. När jag var liten så körde jag skatepark. Och en gång så åkte jag ner för en backe i Högdalen. Så var det så en död vinkel, så en bil kom och körde nästan på mig. Och sen dess har jag inte kört skateboard. Men de har också ett riktigt nice gym här. What the... Va? Sen så är ju hela det här huset... Där bor vi! Där bor vi, i det där fönstret. Vi har fett nice rum, vi kan göra en liten tour senare. Om ni inte trodde att hajar fanns i Portugal så finns det. What's up guys? What up? This is the bar. Here is where the party happens and where people get fucked up and dive right into the pool.
Yes. Yes. Här käkar man frukost, folk chillar här, det är fett nice. Kolla på den här utsikten. Man kommer ju hit bara för att se utsikten. För sånt finns inte i Stockholm. Det finns en köbbe-maskin för dem som är sugna på lite köbbe som är så gött. Oj. Hello. Aha, oj. I'm sorry. Ah. Det var stelt då. Och det var låst här. Mälarpoint Surfcamp handlar ju om good feelings, good vibes och good times. Och väldigt mycket surf. Och det är där folk surfar. Men jag och Kostik är rädda för att vi tycker det är för kallt. Så vi skippade surflektionen idag. Sorry för det. Men vi kommer nog köra lite surf imorgon. Yo! Och här bor jag och Kostik då. Här är mitt och Kostiks lilla camp. Så här har vi som sagt utsikt över... ja, gymmet och skateboardparken. Och här är min säng. Hallå, jag har inte bäddat för oss. Men har jag värsta utsikten. Så om ni skulle vara intresserade av att åka till La Point Surf Camp och surfa, eller varför inte köra lite yoga eller bara chilla på campet, som jag också gör, så finns en länk i beskrivningen och ni kan bara klicka på den så får ni mer info. För att där står allt om Portugalresan. Där står allt om Portugal. Nej, ska jag vara. Så egentligen om ni vill veta mer om vad man kan göra i Portugal, Ereseira heter det. Ganska nära Lisbon, typ så här, 30 minuter med bil. Så finns en enkel beskrivning, bara klicka på den och läs mer. Ett badrum. Som är så gött. Åh, nu är krallig då. Det här ska rätt in i vloggen. Så Daniel, jag kommer ramla, eller jag kommer garva som fan om du ramlar. Jag säger det nu alltså. Det var så roligt. Avsluta vloggen. Jag tänkte avsluta videon här, men jävlar Daniel. Det är alltså det är fan bättre och bättre. Jag vill göra ett avslut på videon, men i nästa video så vill jag jag vill göra en Q&A på min kanal. Så ställ frågor i kommentarerna. Och så kommer jag faktiskt i nästa vlogg göra en Q&A och besvara på alla era frågor. Inte alla, men kommentera frågorna och likea upp de frågorna ni verkligen är intresserade av. Tumma upp kommentarerna som sagt, så kommer jag att besvara alla frågor som är verkligen så här topp. Vi har några dagar kvar här på Portugal. Och det är fett nice här. Så hoppas jag att ni som vanligt har en fortsatt trevlig dag. Och så syns vi i nästa video. Peace. På väg till arbetsintervju, du har inte hunnit tvätta kostymen. Rätt in där! Jävlar! Du, de har olika storlekar också. Och jävla 18 kilo, 8 kilo. Kan man tvätta sina kläder en snabbis så har man fräscha kläder om man ska på en arbetsintervju.